25 tio för funktionen f gäller att f av x, här vi har igen, är lika med 2x subtraherat 3 upphöjt till negativ x. Bestämmer 5 korrekta decimaler ett närmare värde till f' 2, så har vi f' 2. Är lika med. Centralkvoten vill jag använda, så har jag 2 multiplicerat h. Vill jag använda 0, h vill jag använda 0,0001 den här gången, så det blir närmare. Så har vi 0,0001. Så har vi 2. Multiplicera med, det var 2 plus h, så har vi 2,0001. Så multiplicera med 3 upphöjt till negativ 2,0001. Så subtraherar vi det med 2 multiplicera med 1,9999. Multiplicera med 3 upphöjt till negativ 1,9999. Så, sen använder vi miniräknare. Och vi får hoppas att det kommer gå bra. Så har vi, om vi kan öppna där. Så har vi 2 multiplicerar med 2,0001. Multiplicera med 3 upphöjt till negativ 2,0001. Så stänger jag då. Subtraherar med, öppnar jag en. 2 multiplicerar med 1,9999. Det är 4 decimaler. Multiplicerar med 3. Upphöjt till negativ 1,9999. Stänger jag den. Dividerat med 2 gånger 0,0001. Så fick jag 5 decimaler ska det vara. Negativ 1, så fick jag negativ 2,2,2,1,9108,31. Ska vi titta på vad min räknare säger. Så shift 4 x, så får vi 2x multiplicera med 3 upphöjt till negativ x när x är 2. Det var lite annorlunda. Ska vi se vad har vi gjort fel där? 2 multiplicerar med. Negativ 2,0001, ja. 2 gånger 2,0001, ja. Multiplicerar med 3 upphöjt till. Nu ser jag varför. Nu ser jag varför det blev fel. Jag ska göra en gång till. Så blir det 3 stycken den här gången. 2. Mitt fel här är att jag har inte stängt här. Det glömde jag att stänga. Och det går bra också med 2 egentligen. Så. 2 multiplicerar med 2,0001. Multiplicerar med 3 upphöjt till 2, negativ. Negativ 2,0001. Stänger jag. Subtraherar med, öppnar jag. 2 multiplicerar med 1,9999. Multiplicerar med 3 upphöjt till negativ 1,9999. Sen stänger jag en gång till. Dividerar med 2 gånger 0,000. Nu fick vi. Det ska vara 5 decimaler. Så 660499. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8 fick vi till och med. Så det var fel av mig den där.
är, ska vara negativ 0,266. Du ser det, 0,4. 5 decimal 0,4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Som ni ser nu kanske är att varför det blev fel, så jag glömde helt enkelt ett parentes, stänga parentesen. Som ni ser här också är att ju mindre h är, desto mycket närmare den riktiga derivatan värde. Så är det. Men det är mycket jobb naturligtvis, med många decimaler. Okej? Okay?